Det här. Det där. Hela slut. Snälla. It's gör stuck. Ditt jobb. Gör ditt fucking jobb nu alltså. Oh, jag fattar att jag blir taggad mycket i den här filmen, för det här är helt sjukt. De har alltså köpt en energidryck och den fastnar på tvären i en sån här varautomat, en vending machine. Då köper de en till för att den liksom ska slå loss den första. Och då fastnar den också. Det är ju helt galet. Alltså har de tillverkarna av den här varautomaten gjort det här med vilje, då är det extremt utstuderat vilket mått de ska ha för att burkarna ska fastna. Då är det här sjukt. Det är nästan så att man blir imponerad i så fall. Men jag kommer självklart att hjälpa dem att reklamera det här. De ska inte bara ha betalt för de här burkarna som fastnar, utan de ska ha betalt för sakerna som de köper efteråt, som de liksom försöker få loss de här burkarna med också. Och sen ska de också bli kompenserade med presentkort på det här företaget som har de här varuautomaterna. För det här, det är helt sjukt.